Tjena mina och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2 avsnitt slash grej slash race, just det, så var det. Man, knappen för att starta racen fungerar inte en liten stund, så jag såhär, liksom att försöka kämpa med knappen för att fungera så att du ska säga vad det var. Okej, okay. Guild World 1-6. Jag måste sätta mig längre bak för att den här mickarmen är lite kortare. Jag har ju den här nya mickarmen nu. Mm. Då ska vi se. Y. Ja, man ska breaka. Nej, snodde min. Okej, du får öppna vägen. Jag öppnar vägen. Det är lugnt, Mario. Mario, det är lugnt. Så. Jag hoppas vi får flera. Okej, liten... Nice, du kan ju aldrig komma ner, men jag kan. Jo, jag kan också. Jag har ju Super Mario Brothers 2000. Vänta. Vi ska väl bara kasta... Ja, vi ska ta den där, ja. Just det, vi måste göra så. Jag tänkte att jag kunde trycka ner den en gång först. Nu kommer han att komma hit. Nej, okej. Okay. Ja, vi ska ner, ja, just det. Ja, vad är du? Power of the Eighth Dragon. Ja, alltså det var länge sedan jag körde. Man kan förstå på dem, okej, damage boost. Ja, vi ska ta upp Goombas och kasta på dem. Men ska jag hjälpa dig? Gick det? Ja, okej. Okay. Jag råkade hjälpa dig. Nej, jag kan inte öppna här. Jag måste vänta på dig. Yes! Ja, du kan fan ta det. Alltså. Du kan fan ta det här molnet och bara riva sönder det som en gud. Ja, det kan jag. Åh, fan, jag vill ha det i molnet så att jag kommer ner först. Nej, vad fan! Det där kallar jag. Upp, power of 10,000 dragon. The power of 10,000 dragons. Nej, men vad fan? Nej! Men vad fan du på med? Nej! Ja, du, jag kan ta ditt hopp och hoppa någon annan så här. Fy fan! Ding dong! Ja, du, det här är farligt alltså. Mission Impossible. Ja! Ding dong! Okej, okay, Mission Impossible. Wow, Mission Impossible. Okej, okay, jag tog damage. Så du måste vänta på mig? Nej. Vem behöver vänta på dig? Fan, jag kan... Nej! Ja! Och så tog jag damage! Checkpoint! Nej, bör du inte ens vänta på mig? Nej, fan, jag är power. Varför bör du inte vänta på mig? Det var ju hela grejen med detta, eller? Att vi skulle vara vi, liksom. Ja, så jag har 10,000 draken power. Fan, alltså. Oh, fan vad lång tid det tog. Nu är jag checkpoint. Fast du har ju en loading screen här, så du har typ tid att komma i fatt. Är det en loading screen? Ja, det var en sån här jävelsk huvud som flyr efter mig. Aha. Jag tog damage. Okej, vi hoppas att jag inte behöver wow! Nej, jag tog damage igen. Åh, jag är så död. Oh my gosh. Nej, du kommer du stjäla alla. Ja. Nej, och så tog jag damage. Yes. Okej, jag tog den. Men jag kommer komma in. Nej. Yes! Ja, okej, okay, det är mer power till liksom. Nej, alla. Alltså skojar, men jag har ingen alltså. Och så mitt headset har slut på power så. Alltså, jag måste vända. Så du hör inte mig nu eller blinkar? Jo, jag hör dig, men den blinkar måste... För mycket power. Fy fan, varför är det så mycket power? Nej, och så tog jag damage ändå. Okej, okay, men du är ju precis här så. Nej, jag vill ner. Det var i blå man skulle gå ner i. Nej, nu fick jag den här jäveln. Okej, du får ju ta den. Tack. Nej, snodde du min shit nu? Din power, ja. Okej, men du öppnar vägen för mig då. Men det är bra. Du har ju nyckel, jag vill ju sno den från dig. Ja, du kan ju inte komma någonstans utan nyckeln. Fan. Vem tror du att du är? Ta inte min svamp! Yes! Fast jag fick nyckeln. Ja, men du kommer inte komma ett vart utan den här jävla svampjäveln, du vet det. Vad fan? Ja, du, ska du ha den nyckeln, eller? Ja, du. Jag har kommit en jävla... Sopa! Nej! Ja, du kan ta din sopkvast och sopa gatan. Hur fan ska jag komma upp dit nu då? Du gör ett power move. Jag måste göra ett power move. Men jag kan inte ens komma upp dit, det går inte. Vi är dumma. Fortsätt i höger bara. Va?
ofta. Den dörren vi öppnade var den man skulle hamna i efter man Ja, oh, perfekt. Oh. Nej! Fast det är fan vilken pålen av The Tenth Dragon liksom. Ja, men ändå jag fick ju inte den riktiga pålen. Alltså, jag fick inte pålen först. Oh, det där var en racebana, alltså. Herregud. Och just det, jag skulle byta batteri. Okej, okay, då äter jag chips. Säg inget till Marcus. Jag hör inte dig, men vad du än gör så ät inte chips. Vad du hann höra? Nej! Fan. Jag trodde du hann plocka ut batteri. Jag hörde, säg ingenting, men jag ska äta chips. Jag bara gissade att det var chips och inte shit. För att det hade varit lite knasigt. Oh my god, din mamma, jag dog. Bra. Ja, men du kommer också dö, vem fan tror du det är? Power. Oh my god. Power of the ninth dragon. Nej. Alltså, din power var inte tillräcklig, jag är ledsen. Min power of the ninth dragon alltid tillräcklig. Okej, det här är... Nej, jag öppnade vägen till dig till liksom Valhalla liksom. Ja, nu är fan Valhalla här. Wow. Okej, ska man in där eller ska man ut där eller ska man hit? Jag har ingen aning. Dö? Oh. Har du provat det? Det har jag inte provat, men jag fick checkpoint och jag vinner som i helvete. Ja, men det är lugnt. Jag är snart där. Oh. Jag dog. Nice. Du, jag dog. Jag måste ha en checkpoint. Just det, jag glömde till mig. Nej, inte klag. Inte klag. Nej, skojar du mig? Jag dog som en fan. Ja, men det är bra. Jag tror också bara dö. Nej, men vad fan är det här för skit? Jag överleva. Är du igen? Dör nu. Åh, tack. Nej. Ja, det där är min power. Nej, vad fan? Nej! Fy fan. Jag tänker bara studsa här till victory. Det kan du fan inte göra. En. Och sen studsar vi på två. Yes, okej, ge mig power. Hur kunde jag inte studsa? Jag gick igenom den. Alltså, det här spelet är så buggat att jag ska för jävla skit. Du, jag får fan ingen... det är nyckel med Bowser och allting och jag har ingen checkpoint. Och jag är liten. Här är en power. Jag hade en pipe power. Wow! Okej, jag är för stressad nu. Jag måste lugna ner mig. Alltså, det är lugnt. Jag har en equalizer som är liksom större än... Okej, jag fick nyckeln. Ja, men vad fan? Den är större vad så. Jag tog den. Den dog jättes. Här mål. Fy fan. Alltså, nej. Alltså ni ska se. Jag gjorde såna moves för att ta mig till den punkten så att jag förtjänar det. Ja, men det såg inte jag, så för mig känns det inte så att du förtjänar det. Nej, exakt. Du såg det inte och du existerar inte. Då händer det inte. Så är det faktiskt. Ja, så frågar man Gandhi. Så liksom håller han med om det. Ja, det tror jag definitivt. Han bestämde det när när han blev en så här, vad är han, profet eller ja. En rockartist. Ja. Ja, just det. Han är faktiskt en advokat eller var en advokat. Det visste jag inte, men eller alltså jag visste inte det förrän idag. Jag blev typ chockad över att du inte mobbar mig över att jag sa artist. Istället för typ artist, eller hur fan man säger. Jag hörde inte att du sa det fel. En rockartist. Jaha, jag hörde bara artist. Vad ja! Och det är ju för fan en sån snurr. Vad fan, du kan inte få en jävla snurr. Den försvann för att du dog och då slutar den. One up! Jag dog. Men nu kommer den komma till mig. Nu är jag snurr. Oh my god, jag överlever snurr. Okej, nu jävlar. Jag är snurr nu. Ja, fast jag fick en one. Oh, men du kan fan ta din one-up. Stoppa upp den där det är family friendly. Extremt family friendly. Ja. Nej. Jag gillade att... Ja, här är målet.
Jaha, men jag har en one-up. Jo, men du kan fan ta... Nej. Och där var du. Åh, tänk om du hade dött där. Saftigt. Hur många minus är det då? Ett? Nej, ett halvt. Ett halvt, okej. Okay. Ska vi köra att det är ett? Jag vet inte. Den är... Alltså, på något sätt är den ganska dryg, men den händer ju aldrig, så... Ja, jo. Eller har vi kört på ett? Jag tror inte vi har kört på ett. Jag minns inte. Jag minns faktiskt inte. Alltså, jag hade gärna kört på ett. Ja, okej, okay, visst. Alltså, det är ju lika. Alltså, det spelar egentligen ingen roll, för det kommer ju vara lika illa. Exakt, det är det jag menar. Och då borde det vara as illa när det väl faktiskt sker. Mm. Är det en till autoscroller? Det måste det vara. Det ja, jag älskar autoscrollers. Jag älskar dem här. Vet du hur mycket jag älskar dem? Eller mer än jag älskar choklad. Det är inte autoscroller. Nej. Men vad fan, du tog min hiss. Du kan dra åt helvete. Jävlar, den här vägen är asbra. Ja, men jag tar en väg här nere som är skitbra. Du kan vara en väg. Nej, nej. Dog jag? Nej. Jag har en stjärna. Va? Har du en stjärna? Ja. Det vill säga att jag är snabb. Men jag är ju snabbare än helvete. Alltså, jag är ju redan klar med banan här. Eller? Jag gick också in i en pipe. Va? Vi, vi kör två helt olika banor. Gör vi? Fast du är längre fram än mig. Vad är det här? Jag dog. Så nu ligger du typ tre banor före mig. What? Ja, för jag fick ingen checkpoint. Men jag har inte heller fått någon checkpoint. Ja, men du har ju inte dött. Det gjorde jag. Ja, här är målet. Fan. Jag bara vann den one-shotten. Just det, vi har fan aldrig kört några hole-in-ones. Hole-in-ones? I både golf och i Elastomania världsmästerskapen har vi alltid kört med regler som är att klarar du banan på första försöket, då får du en hole-in-one hälften poäng. Jaha. Ja, det hade kanske varit kul att köra med det också. Så det är värt att ta tid på sig. Det är sant. I alla fall första... Liksom. Ja, men där skulle vi kunna lägga till. Men då lägger vi till det i nästa avsnitt. Eller från och med nu. Det är lite convenient att lägga till den här. Ja. Definitivt nästa avsnitt då. För att det hade varit konstigt ifall den första inte räknades i detta avsnittet liksom, ifall det var igång här. Ja, det är den här banan, okej, då bara springa. Du vet vad det är för bana? Det är ju vanliga standardbanor fan. Ja, men jag hade kört med. Varje gång du säger att det är en standardbana, då har jag aldrig kört dem. Jag vet inte vad det ens innebär. Det betyder bara att det är en standard som när du startar ditt game, så... Nej! Där är målet! Där är målet! Du menar när man liksom, när man ska klicka L och R liksom? Nej, när du ska börja skapa en bana, så är det här en av banorna som du kan råka få liksom. Som så här template. Eftersom, lavan gick upp tillräckligt högt där. Ja, exakt. Eftersom det inte är mandatory att skapa en bana i tvåan, så har jag aldrig varit inne i att skapa en bana-menyn. Så jag har aldrig sett den. Ja, men det tycker jag ändå är lite mer ditt problem än... Men är verkligen, den här är ju väl en remake? För ja, alltså han har gjort om den såklart, men själva layouten är samma. Liksom. Boja! Här har vi målet! Let's go! Okay. Fan, du kan fatta. Alltså, vi har kört sådana här banor hur många som helst, men de är alltid lite olika. Men själva layouten är alltid samma. Man kan alltid fuska på det här första stället. Och man kan alltid bara flyga med rullbandet. Så det är därför jag vet att jag kan... Att jag kan liksom bara hoppa vilt utan att... Även fast lavan ökar liksom. I got the speed liksom. Speed is everything liksom. Jag hör att du äter chips. Jo. Du döljer inte ens längre. Det är bara du bara sitter och käkar. Ja, men vad fan, jag ligger ju under. Jag måste ju få upp min moral. Moralchip säger jag. Nej, men nej, jag kommer aldrig. Jag vet att jag har sagt tusen gånger att en så här standardbana, men jag känner aldrig igenom. Jaha, vänta, det här är ju bara dö. Yes. Nej, du dog först. Va? Ja. Fast du kommer fortfarande leda. Fy fan. Ja, alltså fy fan. Det är fan lika. Alltså, kolla på stats. Alltså, vi har fan kramat varandra med våra linjer. Ja, kolla. Vi är värsta myser varandra just nu. Så får det inte vara. Jag vet inte myser med dig. Nej, fan inte jag heller. Jag vill inte heller mysa med dig.
Nej, eller alltså jag kopierar din mening och pastar liksom så det blir day, day, inte mayday. Ja, okej. Okay, ja, du är lite variabeln faktiskt, fast från din self liksom. Ja, exakt. Troll. Jag hoppas det är troll och inte en jobbig bana. Alltså hoppas det är bokstaven skogstroll där liksom. Åh oh, nej, den här kommer ju till breaka. Okej, okay, vi säger att vi inte får klicka på några switches alls. Vi får inte klicka på några switches, men de får. Den här kommer ju, alltså ingen kommer kunna ta sig igenom. Nej! Nej! Nu varför klickar jag alltid med skit? Alltså, nej. Oh, no! Oh, oh my god! Oh my god! Nej! Okej, bra, du lade. Jag vet exakt. Jag vet exakt vad ska jag göra också, vad det? Fy fan, klarar inte. Nej, åh oh, jäklar vad snabbt man tog damage. Nej, va? Yes, du. Ja, du skulle göra wall eller jump down shit, ja. Nej. Va? Ja, man har fortfarande momentum in i sidan. Nej. Alltså, det där är saftigt alltså. Yes, jag lyckas. Du fick. Fan, wait. Kommer inte han hoppa ner nu i... Nej. Ja, men där räknas väl inte. Jag vet inte. Jag för mig att vi tog upp den frågan och kom överens om att det inte skulle räknas. Jag säger ingenting egentligen. Nej, för vi kom överens om att det är så många som gör att man typ studsar tillbaka ner i void eller så här med... Alltså, det kommer inte då för alls, liksom. Då blir det ju bara en vinst som är värt ett halvt poäng mindre. Eller i det här fallet noll om vi kör med att det blir minuset helt. Ja, det är sånt. Eller man gör att man får inte vinsten. Alltså, det blir samma sak. För det är ju det är ingenting man kan påverka då, liksom. Nej. Oh, den här är ju one time wonder. Yep. Fan. Nej, ja. Då är du kört. Eller nej, man kan damage boosta ett steg. Ja, antagligen. Jo, det kan du. Du kan definitivt. De två första och sen hoppa. Du kan nog hoppa upp till den här direkt. Ja, det kan du. Ja, det är klart man ska hoppa dit. Ja, nu är det ju helt kört. Då har du ett försök här nu. Oh. Fan, du kommer säkert klara det. För det ser aslätt ut nu. Oh. Vad fan är det här? Oh. Okej, nu där blir det lite svårare. Men du blir nog klar ändå. Oh. Fan, jag är hur grym som helst. Alltså, mina advokater kommer ringa dig snart. Alltså. Vad fan är det? Yes, det är en sån där. Åh, nu. Nej! Ja! Ja, det var en give up. Fan, ja, give up. Fan, jag blir hostig av den här morgonen för att jag... Då måste jag fira med chips. Du, jag har också chips. Jag kan chipsa emot dig. Mm-hmm. I can battle chips you. Mm. Battle chips. Is that battle chip? I can use my battleship. Bottomless abyss. Det är i alla fall inte en bottomless pit. Ja, det är ju mycket bättre. Det är samma. First person to reach the goal. Nej. Okej, här var ingen ny. Ja då. Det där ser farligt ut. Vad fan är målet där? Vad fan var de med snabba? Nej, det är blockerat. Ah, bra. Då tror jag rätt väg. Du är ju i the bottomless pit just nu, liksom. Eller abyss. Varför gjorde jag så? Okej, det är lugnt. Varför lever du för? Jag tänkte att det kanske är dåligt att dö. Varför kommer jag ifatt dig? För jag dog. Jag blev stressad som en helvete när jag såg en röd mussa. Ja, va? Jag är ju för fan grön. Men varför tog inte du en sån? För jag slog bara det övre blocket och du sprang vidare så jag var stressad. Så du bara skiter den också. Ja, men jag behöver inte det. Men du kommer ju dö ändå. Så. Nej då. Nej men vad? Nej! Jag behöver bara ta det lugnt nu så vinner jag. Jag dog. Vad
fan. Varför är allting du säger? Gör det typ alltid på det sättet liksom. Du säger, ja men det är en equalizer och där fick jag nyckeln. Ja men det är en gåva. Vad ska ni här? Mm. Den säger ja men menar den ja ifrån. Men där försökte du döda mig precis. Ja, oh, checkpoint! Det är dina skal. Nej, dog jag precis innan en checkpoint. Japp, du dog precis innan en checkpoint. My man! Och jag är hur grym som helst. Wow! Här är det ju någonting hemligt. Spring! Okej. Jag gick in i en pipe. Va? Du, här kan man inte gå in ens. Alltså, jag hoppas det här leder till något bra. Nej, det var bara ett bonusaria. Jag slösar all min tid i hela världen. Jag har ingenting kvar. Åh, oh, jävlar. Tyvärr att jag kastade den första, för då hade jag... Varför har du inte dött för? Nej, men så dör jag. Det verkar gillas på mig med. Så får du säga någonting så händer. Ja, du dog inte. Eller du kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Mamma! Jag dog. Ja, exakt. Så du är ju... Ja, exakt. Jag analyvar mig själv. Ja, hej, här är du. Och det var en Piranha Plantus där inne. Det är läskigt. Ja, jag säger att det är en Piranha Plantus. Vill jag in i blåa? Här upp! Nej, man vill ner dit. Nu tycker jag... Nej, jag har varit snipad av din fireball! Det är inte rättvist. Kom igen, låt mig gå! Kom igen, ge mig en marshmallow. Nej, men... Yes, och du har ingen ny checkpoint, va? Oh, nej. Det finns minst en till checkpoint, så vi är långt från klara. Jag dog. Jag glömde bort att man skulle på vinen och så kunde jag inte hoppa. Du glömde bort vinen? Varför aktiverade du den här? Varför han är störande så fan du vet? Den blomman där ja. Aj, ja, jag tog damage ändå. Aj, jag tog damage. Jag fastnade i vinen så jag kunde inte hoppa. Det går så dåligt. Det går inte bra för mig. Alltså det där stället är fan åt helvete. Nej, jag dog. Varför är jag så jävla stressad hela jävla tiden? Jag måste sluta vara stressad. Vad är den här snubben? Han som brukar skala sig. Jag tog hand om honom. Ja, ah, okej. Okay. Han orsakade för mycket problem. He was put down. Så du tog hand om honom alltså? Ja. Okej, okay, nu ska den här blomman inte snipa mig. Den där ser lite läskig ut faktiskt. Ja, ah, hej. Nej! Yes! Oh my god. Nu ska den här snubben dö. Nej. Jag tycker du kan dö. Mamma! Ja. Nej! Nej, jag kollar på din skärm så tog jag där med... Okej, bo, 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 bo. Okej, bra. Bam. Gode gud. Nej, men skoj och så råka klicka uppåt. Alltså, det var inte ens meningen. Snälla mormor, alltså. Ja, det är kött du tog hand om. Ja. Okej. Varför ligger den där på olika ställen? Jag vet inte. Nej, det var en planta där. Alltså, fy fan. Det här är en ragebana om någonting, alltså. Alltså, det läskiga är att den som vinner den banan vinner. Är det? Vänta. Du registrerade aldrig min one-up förut, va? Fick du en one-up förut? Ja, jag fick en one-up på... den här med propellen, du vet. Jag vet den där med propellen, jag vet. Den banan när du slog i det här Kaizo-blocket och det var en propeller i. Den fick jag en one-up på. Oh! Wait, var det den senaste eller var den? Det var typ första banan vi körde. Ja, men den registrerade. Ja, du gjorde det. Okej, okay, okay, men då. Jag tror jag registrerar två one-ups för dig. Har jag fått två one-ups? Du har väl registrerat när jag fick flaggpålen på första banan? Det kan det vara. En halv poäng kanske jag tänkte. Mm. Jävlar, jag är ju grym som fan nu. Jag med. Har du tagit en till checkpoint? Nej. Nej, så jag ligger före dig. Jaha! Har du tagit en till? Ja, jag... Kom om dig. Ja, det är en equalizer. Fast det är så här lättaste equalizern i världen.
Jag fick en nyckel, jag vet inte om jag behöver två. Ja, okej, okay, jag kommer in i pipe. Okej, okay, jag har två nycklar. Checkpoint. Gå igenom! Gå igenom! Nej! Nej, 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 Låt mig gissa. Det kom ut en grej i den högra pipen. Du trodde att det var du, så du gick vänster, men så kom du ut i den undre. Yep, yep, 100%. Men det sjuka är att jag hade kunnat gå in före dig om jag inte fick panik och råka hoppa och släppa in dig. Alltså fy fan. Det var inte bara där, det var över 25, så det var ju dubbelpoäng. Var det dubbel på eget? Ja, vi fan. Oh, alltså det måste varit den mest ologiska vinsten jag någonsin varit med. Ja, alltså det, jag räknar det där som min vinst i huvudet när jag vet att inte enligt scoren. Så jag tänker gå lägga mig glad i alla fall. Och den som vinner det skulle vinna hela alltet. Ja. Oh, fan. Det där är passande. Okej, okay, kolla på dig. Det tog evigheter. Ja. Alltså fy fan, vilket slut. Åh, oh, det där måste komma upp som en short. Ja. Fy fan. Oh, fan. Ja, jag vill inte. Jag vill tacka att du klickar på hoppa om någon jävla anledning. Och du har typ hoppat upp på pipen. Att... Mm. Hade man inte hört vad du snackade om, då hade det sett ut som att du skulle upp. Ja, fy fan. Det var verkligen så här. Vid det absolut bästa tillfället är då man hoppas på att någon liksom fuckar upp så mest de kan. Ja, och jag dödade ju två bossar innan för att låsa upp de två dörrarna. Så det var inte bara den, det var en equalizer. Så det kom i fatt också. Så det var så här, allting som... Alltså. Om det här kommer upp som en short, kolla in originalvideon i beskrivningen. För den finns på extra kanal. Ja, ska du tacka? Ja, jag tackar dina fingrar. Och så tack så mycket för alla som kollar. Ja, det är så bra. Och hej då.